beautiful. Wow. I dagens avsnitt av Signe i London så ska Signe vet inte vad hon ska idag. Signe ska äta lunch på rullbandssushi när det kommer sushibitar på så här rullband, så så tar man. Och Signe vill handla smink, för hittills har Signe inte handlat något smink och Signe vill handla smink. Men vi får se vad som händer i dagens avsnitt av Signe i London. Wow. Nu är vi i Hyde Park, vilket är typ Central Park fast i London. Och det är jättefint och det är perfekt väder. De står och gör en reklamfilm där borta. Kolla nu! Så kan man ta. Nu har vi ätit sushi och nu vill jag gå på smink. På vägen hit såg jag en sminkaffär. Så kanske gå in där, och annars går vi till en annan affär, men ja, där har vi ätit. Det var riktigt, riktigt nice. Jag är riktigt, riktigt mätt. Jag älskar sushi. Så ja, nu har jag och packar min väska, för idag var sista hela dagen vi var här. Jag åker hem imorgon, men jag kommer inte vlogga imorgon. Jag orkar inte. Ja, jag håller på och packar min resväska helt proppfull. Den var typ halvtom när vi åkte hit. Jag hade med väldigt lite grejer. Nu är den helt proppfull. Jag har ändå, eller jo, jag har ju köpt en del grejer, men det är inte som när jag var i typ New York. Så jag har inte köpt så här. Jag har köpt liksom naturligt mycket. Alltså jag har varit väldigt trött. Alltså det är ju lite tidsskillnad och sen har det även varit liksom bytt om till vintertid. Så jag är ju typ konstant trött. Ja. Ni får hur som helst ha det så bra. Och tack för att ni kollade på den här videon. Så ses vi kanske i nästa video. Mm.